Hej, idag ska vi visa vår list och sockelskruv för alla underlag. Så det är alltså en skruv som har en skruvstam och gänga anpassad för betong, lättbetong, gips, trä bland annat. I betong så kan du även borra med en vanlig standardborr på 4 mm. Har jag även en skalle som lämnar ett fint avslut i listen. Kommer nu att visa hur den här ser ut monterad.